taxi all a gang? Ha, what's up, my dude? It goes. And next song. So I must start a little music den här gången. In the banks. It's a pretzel combo. Ooh. Man såg trean. Det är den alltså. Åh, aj! Nej, aj! Huvudet, aj! Aj, nacken, aj! Jag är också fett hot. In the banks. Ligge, nu är det en sån här. Bidag. I take this word to my grave. Can't nobody fuck with me. Skirt? Coach Boss. Då hade jag chansen att ta hem railjammet. Men nu, fattar, nu lämnar man det öppet mål. Slagskott från blå. Kan Hugo sätta den? Nej, det gör han inte. Inte denna gång. Here we go, here we go. You want some swats? I'll give you some swats. Nu har vi momentum här. Two in a row. You know what the fuck it is with me? Ah. Då kommer brother. Filmar den där? Axel. Vad tänker du? Någonting. Händer något? Nej. I'm hot boy. Ooh, Saxon. Oliver, Jonas, Diego, Margosson. Yes, sir. Eugenius. Coach boss redo. One foot. Häst. Surface. Pretzel. Ah, det är en frontside 270 ut. Skirt. Här. Nej, det var precis det jag tänkte. You're done before the sunset. Go collect. Inte denna gång. Tyvärr inte denna gång. In the banks.